berätta inte sånt. För alla här vill snacka, det rykte blir de slevig bröd. Har du en nära vän, så hoppas jag du ser i för sanningen är den att detta förekommer ofta. Det finns inget man kan göra, man kan endast bara hoppas att de vänner som man har kvar inte begår samma misstag. Man får hålla sig långt borta så det inte blir som innan. Du tror att du kan lita på någon som tror vara äkta, så snacka denna skit så att många blir helt knäckta. Välj dina vänner noga så du inte får ett tofall, för man blir helt galen.